Pulvervallning. Vi har ju fyra olika pulver på Skigo. Jag har varit ut nu och demat på 105 pulveret här. Alla påläggningar görs ju på samma vis på alla våra. Självklart så är det viktigt att ni har lagt grafiten i botten, värmt in den, sicklat och borstat grundligt. Och att ni har valt ut den aktuella högflåparaffinen, sicklat och borstat. Och därefter så lägger ni på det pulver som går för dagen då. Det här brukar knacka ut på det här viset. Man kan göra små hål i sitt lock också om man vill. Det där är en lämplig mängd med pulver på skidan. En sån här burk bör man kunna göra fem par klassiska med. Då har man haft ganska lagom mängd utav pulver på skidan. Vad som är viktigt med invärmningen är att man går max på det järn man har. Det här är ju vårt digitala järn som tar 180 grader. Vad jag börjar med är att jag stämplar fast pulvret först så här. Och det här osar och ryker, det kommer man inte ifrån. För att går man bara liksom låter det kala, då kan en massa pulver glida ut på sidan om och det är inte så kul det. Pulvret först i belaget. Och efter det så för ni järnet sakta framåt. Och man kan ha en hastighet som man ser att det mörknar verkligen efter belaget. Eller efter järnet i belaget. Då har man verkligen fått pulvret insmält. Och är det så att det liksom ligger lite vita fläckar efteråt, då kan man snabbt gå igenom en gång till och låta det smälta in på de ställena. Då är invärmningen klar. Det viktiga är just med att man har så hög värme så att det här fluorpulvret blir så flytande så det kan sticka liksom i alla skrymslen och vrår i belaget. Så du får en heltäckt yta. Ja, nu är pulvret invärmt och på plats och då ska det ju borstas bort. Och då börjar vi som man ska då med på en tävlingsurborstning med tagelborsten. Och den kan man ju aldrig borsta för mycket med, utan man kanske tycker det är obehagligt att borsta bort allt pulver när man har en sån här typ av produkt, men behöver inte alls vara roligt. Mycket som möjligt ska man borsta bort. Det ska bara finnas en supertunn hinna runt strukturen. Det går ju bra också att använda roterande tagelborste. Tre drag och så polera med fin nylon. Så där. Och där kör du en 10-20 mil utan problem.